Här står allihopa och sminkar sig. Okej, röda linser. Klar för sista dagen. Typ. Och Nancy sitter du. Jag vet inte vad hon gör. Jag bråkar. Jag ska! Nancy bråkar. Då borde vi inte vara där. Fabulous stress idag. Okej. Okay. Nancy har en fin dans att visa. I det stökiga rummet. Jag undrar vad hotell... De som kom och städade tyckte om vårt mess. De bara... Åh nej! Jag menar, vi har smulat lite godis, lite milkshake, och jag spilla på täcket. Och... Ja, ja, det gjorde jag. Jag tog med den, så råkade jag slänga den på sängen och så tänkte jag, oh shit, det går ju inte. Lite blöta handdukar som jag slänger omkring. Nej, det är de inte. Don't take it. Or you will have to pay. I'm sorry. Noise har varit här och rhymat alltså. Trevligt. Där ligger, det här är min säng. Jag sover inte så här, men det bara händer att det blir stökigt. Ja. Okej, okay, jag höll på att sova med en rakhyvel i natt. Det var inte världens smartaste. Nej, men vad fan, bitch. Va? Stackaren. Bitchen ramla. Dudum. Och så ligger det sådana här små boxar överallt. Man kan ju bara sprida ut dem överallt. Nej, det var noise. Det var noise, förlåt. Det var noise som spred ut dem överallt. Han rhymade som fan. Han började med Michi. Sen började med Anki. Mm. Sen Karo. Mitt ass har aldrig varit renare. Oj, oj, oj. Han har gjort alla våra ass väldigt rena. Det är trevligt. Jag dör. Dör, måste ut. Vi kan gå ut i balkongen. Vet du varför det är igång? Jag vet inte. Det är kanske hotellägarna, de bara... No. De måste svettas ihjäl. Får man igång det? Alltså, det är typ varmare här ute. Det är slut på batterier. Eller så stängde de av dem. Bara, de drar för mycket ström. Men vad är det för knapp till den där? Där då? Ja, där ja. Har jag ens tryckt på den? Nu! Så, ser man den här så. Nej, dra inte den. Andra. Nej, andra. Vilken kul grej. Nej. Den där kommer inte ut snurra. Anki ska vara silver och fabulous. Ja. Vad gör ni nu då? Försök få igång. Spida den. Vattenfasta eyeliner. Karo har väl sin där? Eller om man... Jag tror jag hittar den här. Da-da-da-dum! Du-dum, du-dum, du-dum. Min katt, han är känd. Nu. Den bosar i batan, ja. Oj, la, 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 la. Några vänner där det ska lär. La, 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 la. Jag borde... Vad är det för någonting? Det är en kamera. Sweet. Du är typ... Jag vet. Men det kräddar lite. Hur känns det? How do you feel? How I feel? I feel violated.
Man får med sig jävla mycket. Fish islands. Just heaven. Vad händer nu då? Vad som händer nu? Ja. Jag vet inte. Men jag har aldrig... Hallå! Så. I cut that on tape. Nu vill kolla. Nej! Så dyker upp den i face på folk. The fish eyes är ännu roligare. Oh my god. Ja, den ja. Så här. Jag bara, hej. Kommer upp, trycker face, jag äter den. Ja, okej! Ja! Vi hann i alla fall med i Fantastic Baby. Ja, det var det jag ville. Toa. Jag bara filmar, bara toa. Åh, jag tror inte. Vad är det? Jag ska... Jag hör... Lucifer. Okay, have a good. Sista dagen på NärCon, imorgon så åker vi hem. Och jag har äntligen tittat över Nancys kamera. Alltså hon är ingen större val. Va? Att jag tog över din kamera. Nej, du spelar Big Ben. Oh my god. Nu är det Big Ben. Vi går dit och bara dansar. Vi går dit och så dansar vi och filmar. Big Bang. Allas precious. Kamera på dig.
Jag ska göra typ en samling på det alla har gjort sådär. Vem fan är du?